Jag är Emma och är veterinär. Hur kan jag hjälpa Zelda idag? När vi var på promenad i morse hade Zelda diarré. Jag tror hon behöver antibiotika. Låt mig undersöka Zelda och se vad hon behöver för att må bättre. Vi har massvis med bakterier i våra kroppar. Vissa av dem är goda, men andra kan vara skadliga och orsaka diarré. Som tur är har vi antibiotika mot bakteriesjukdomar. Men har ni hört talas om antibiotikaresistens? Bakterier kan bli resistenta, vilket innebär att antibiotikan inte längre fungerar. Ju mer vi använder dem, desto tidigare kommer detta ske. Vanliga bakterier skulle då kunna döda våra husdjur och familjemedlemmar. Antibiotika har också negativ påverkan på de goda bakterierna. Många åkommor blir bättre utan att vi behöver antibiotika. Ser vi till att bara använda dem när det är nödvändigt kommer de fungera i framtiden också. Så, använd bara antibiotika när en veterinär ordinerar det. Låt oss använda andra alternativ att hjälpa våra husdjur när vi kan. Jag tror Zelda kommer bli bättre på några dagar med en snäll diet. Hon behöver inte antibiotika idag. Det är strålande nyheter. Vad kan du göra? Kom ihåg att antibiotika inte hjälper mot vanliga sjukdomar som illamående, diarré eller förkylning. Bli en ansvarsfull antibiotikaanvändare. Följ din veterinärs råd. Och hjälp till så att antibiotika fortsätter fungera, för det är verkligen nödvändigt.